Då har jag den stora glädjen att hälsa dig välkommen till kvällens program på Vision Sverige som sänder live ifrån studion i Göteborg. Som vanligt så blir det ett omväxlande program med sång och musik, och ikväll ska Mikael Järlestrand sjunga för oss. Men så har jag ett par gäster också. Och kvällens första gäst, det är Caroline Johansson som bor på Donsö nu för tiden och som Gud har lett in i business och in i smyckevärlden, där hon får vara med och sprida ett budskap med kristna smycken. Så det ska bli jättespännande att höra hennes berättelse här ikväll. Det ska du inte missa. Och som vanligt så har vi också en liten stund i slutet utav programmet när vi ber för olika behov och saker som ligger på människors hjärtan som man behöver hjälp med. Och det innebär att du kan skriva in. Om du loggar in på Vision Sverige på Facebook så kan du skriva där i chattrutan vad ditt behov är. Och så tar vi några minuter i slutet på programmet och beder tillsammans för det du har. Och som sagt var, det blir en fantastisk kväll, och framförallt så vill vi hälsa Jesus välkommen, för det är han som är mitt ibland oss, även om det är lite avstånd rent geografiskt mellan dig som tittar, så handlar det här om Guds rike, och vi tror att Gud ska vara med i programmet ikväll och både tala till människor och lyfta av bördor och ge kanske svar på olika frågor som man kan brottas med. Så sitt förväntansfull för vad Gud ska göra. Så låter vi Mikael Järlestrand då sjunga den första sången för oss här ikväll. Varsågod. Ja, som du såg här så firar vi då 3 år, och det innebär att för 3 år sedan så började programmen i Stockholm, och för 2 år sedan så började vi sända här ifrån Göteborg. Och ifrån den ringa begynnelsen så har det nu utvecklats till vad det är idag. En kanal som sänder varje dag, varje kväll, antingen ifrån Stockholm eller ifrån Göteborg, och även på helgen utifrån lite olika kyrkor runt om i Sverige. Så det är därför som vi har också det här lilla extra erbjudandet för dig som är med och satsar. Som Gavdad sa här, så ger du 2 stenar så får du en bok, och det är närmare bestämt Sebastian Staxets fru som har skrivit den här boken som heter Genom krig och fred. Jag har inte läst den själv, men den är säkert en väldigt spännande och intressant bok. Så tack för vad du vill vara med och ge. Gud välsigne dig. Och då har jag den stora glädjen nu att hälsa dig, Caroline, välkommen. Du ska känna dig riktigt varmt välkommen. Så roligt att du kunde komma ikväll. Tack. Ja. Och då kan du väl kanske börja och berätta lite grann om din bakgrund. Var är du född och uppväxt någonstans till exempel? Jag är uppväxt i Uppsala. Ja. Mina föräldrar är norrlänningar, hamnade i Uppsala. Och där är jag och mina syskon födda. Så där bodde jag i ungefär 20 år. Sen hade jag några år efter universitetet när jag flyttade runt lite i världen. Och sen så hamnade jag i Göteborg ungefär vid sekelskiftet. Ja. Mm. När du växte upp då i Uppsala, så växte du upp i en kristen familj. Och hur många syskon var ni? Vi var 3 syskon, ja. Så jag är en stora syster och en lillebror, så jag är mitten, ja, barnet. Ja. Och ni var engagerade i
församlingsverksamhet och så, hela familjen? Jajamän. Pappa var ordförande många år i EFS, Lötenkyrkan. Ja. Så där började vår familj att gå. Och sen så efter några år så gick vi vidare till andra församlingar och sådär. Mm. Men sen när du var i 10-11 års åldern så hade du en speciell upplevelse. Mm. Får du berätta om det? Ja, när jag var ungefär 11 år då fick jag ett väldigt starkt gudsmöte på Frälsningsarmén i Uppsala. Mm. Och det var första gången jag upplevde Guds närvaro väldigt starkt. Jag fick ett profetiskt tilltal, en hälsning, som gjorde att jag kände mig sedd av Gud. Och i den vevan blev jag också helad. Jag hade haft väldigt stora problem att koncentrera mig i skolan. Jag gick i en klass som var väldigt stökig, 20 nationaliteter. Och efter det vidrörandet så kunde jag helt plötsligt fokusera i skolan, koncentrera mig. Och detta skapade en hel del uppmärksamhet också i klassen. Mm. För att de såg skillnaden på mig, så jag fick liksom dela med mig av min tro i den åldern på ett speciellt sätt. Fast du var 11 år då, bara vågar du berätta att du hade varit på möte och att Gud hade helat dig, eller? Ja, jag hade ju ingen annan förklaring liksom. Vad har hänt med dig, säger fröken, och mina klasskompisar märkte ju en stor skillnad. Och då fick jag ju bara berätta att jag mött Gud, och det gjorde ju att de också ville möta Gud. Så vi fick ju liksom be tillsammans, och ja, det var en fantastisk tid faktiskt. Vad sa fröken då? Fröken undrade vad som hade hänt med mig. För att hon såg ju att jag kunde koncentrera mig och att jag också presterade mycket bättre på massa olika områden. Så vi fick vittna och vi fick lämna en bok till henne, och jag vet att hon var väldigt berörd av min berättelse. När du då blev helad på mötet, hur gick det till? Var det någon som la händerna på dig? Eller hur? Ja, det var en evangelist som hette Roger Larsson som bad för mig. Och han sa någonting om att nu kommer Gud hela ditt inre organ. Och ja, så kände jag bara Guds liksom kraft i kroppen. Och efter det så, ja, dels så var det då min koncentrationsförmåga som blev förändrad, att jag kunde fokusera i skolan, och även att jag kunde liksom röra mig, mitt balanssinne blev mycket bättre. Så helt plötsligt så fungerade det att koordinera när jag hade idrott, och jag kunde helt plötsligt springa bland de snabbaste i klassen och såna här konstiga saker. Och det var ju bara liksom ett tecken då på att Gud hade rört för mig. Så det där blev en riktig revolution även i familjen, kan jag tänka mig. Ja, precis. Och alla mina syskon blev på olika sätt, och mina föräldrar blev berörda av Gud. Så för hela vår familj blev det liksom som en vändpunkt. Mm. För mig så började liksom en barnatro där, och att jag också har fått leva med någon slags förtröstan på att Gud alltid är med och alltid ser mig ifrån den situationen. Liksom. Just det. Det man tänker på, det är ju ofta då att det är så mycket som lockar och pockar barn och ungdomar, och hur ska de bli bevarade egentligen? Mm. Jag menar, även om du hade gjort den här starka upplevelsen, så gällde det ju då att du levde vidare i det. Mm. Vad var det i ditt fall som gjorde att du växte till i andligt avseende? Alltså jag fick en väldig hunger efter Guds ord och läste mycket i Bibeln och ville bara vara på de här gudstjänsterna där Gud rörde sig och sådär. Mm. Så vi, hela familjen egentligen, sökte oss till olika sådana kristna sammanhang. Mm. Vi ville bara ha mer och mer liksom av Gud. Och nej, jag vet inte, jag har aldrig känt mig egentligen dragen till att liksom göra något annat än att leva för Gud i mitt liv. Helt underbart. Ja. Så det var en väldigt stark upplevelse att Gud var på riktigt. Liksom. Ja. Mm. Men man kan ju tänka sig då ett barn som läser Bibeln. Förstod du vad du läste? Kanske inte allting, men min pappa lärde mig att man kunde liksom utgå ifrån namnet Jesus, och så kunde man skriva liksom, vad är det om Jesus att läsa i detta? Ja. Vad säger evangeliet någonting speciellt till dig? Och så olika saker då på de olika
liksom bokstäverna. Och så kunde jag liksom lära mig mer och mer. Och, ja. Ja. Så fick man ta det utifrån det var, liksom som 11-åring. Ja. Läsa kanske levande Bibeln först och sen så lite andra böcker. Och så. Mm. Men sen då när du kom upp i lite högre klasser i skolan så brukar det alltid vara att en som vill stå för sin kristna tro blir lite utsatt också. Mm. Och man undervisar om saker och ting i skolan som kanske inte stämmer med Bibelns undervisning. Och då blir det en konfrontation så att säga. Var det någonting som du fick uppleva? Alltså jag gick i kristna skolor, vilket gjorde att jag kanske inte befann mig i de konflikterna. Nej. Sen läste jag också väldigt mycket om olika ämnen och så, var väldigt påläst liksom, så att jag hade ganska mycket svar på tal tyckte jag. Ja, så att jag var inte så rädd för att ta de här konflikterna heller. Nej. Fantastiskt. Ja. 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 Och sen utbildade du dig. Mm. Vilket yrke då? Ja, alltså jag har ju både hållit på med teater och en del sådana kreativa saker. Men jag valde att läsa media och kommunikation på högskolan. Ja. Och har jobbat inom reklambranschen i mitt yrkesliv. Mm. På olika reklambyråer i Göteborg. Mm. Med att teckna eller att... Jag har jobbat egentligen administrativt, framförallt som produktions- och projektledare. Ja. Men även liksom varit med och tagit fram idéer och sådär till olika kampanjer. Aha. Men jag har ju varit den som har genomfört alla idéer som kreatörerna har haft. Okay. Allt ifrån små magneter i Fjärran Östern till spelande gångtunnlar, filmproduktioner, mässor och containrar och allt möjligt som har liksom kreerats. Så att Gud har liksom lagt ner en ådra utav kreativitet kan man säga i dig som har blommat ut sen. Och, precis. Ja, det har varit något som jag aldrig har kunnat släppa. Utan det har hela tiden varit roligt att få vara i en kreativ miljö. Och ett måste för mig liksom. Mm. Sen har jag också hållit på mycket med musik och så i kyrkliga sammanhang. Sjungit mycket och så. Mm. Men, men det kreativa har alltid varit en viktig del av mig. Du är född med det liksom. Ja, det kan man väl säga. Ja. Men vad fint när man får ställa sina gåvor till Guds förfogande och låta honom få använda det som finns där. Det är väl egentligen det som Bibeln säger att vi ska göra också. Vi får olika pund att förvalta och en del har fått mindre och andra har fått mera. Mm. Men oavsett vad vi har fått så gäller det att använda det vi har fått och precis förmera det. Mm. Och det har ju du gjort på ett fantastiskt sätt här med den branschen du har kommit in med smycken, med ett kristet budskap i. Och jag tror vi ska göra så att vi ska gå in på det och du får berätta om hur Gud ledde dig in på den vägen. Mm. Men innan vi gör det så ska vi låta Mikael sjunga en sång till för oss. Varsågod. Tack för det du vill vara med och ge och ta emot Guds välsignelse. Det vet du att den har du när du satsar på Guds rike. Det har du, Caroline, fått uppleva också, Guds välsignelse. Och det var Gud som ledde dig in i den här branschen med kristna smycken. Och du får berätta lite grann om begynnelsen till det här. Vad var det som hände? Det var väl egentligen att jag fick en väldigt stark längtan att göra något för andra människor egentligen. Och i samband med en resa till Filippinerna för 4 år sedan så fick jag sån nöd för människorna där. Så jag tänkte, Gud, tänk om man kunde vara entreprenör så man kunde göra något för de här människorna så de fick bra arbetsvillkor och vettiga liksom arbetsförhållanden och sådär. Och sen gick det ett år efter det. Då i kyrkan efter en gudstjänst så var det 2 kvinnor som bad för mig. Varav den ena säger, Caroline, jag tror att du ska jobba med smycken. Ja. Var det i Sverige då? Det var i Sverige. Ja. Jag är med i Partille i Furulundskyrkan, så där var det. I en EFS-kyrka. Mm.
Och jag tänkte att okej, Gud, är det du så säg det igen. Det låter roligt, men jag hade aldrig tänkt mig själv att jobba med smycken. Jag höll ju på med reklam liksom. Så att jag släppte det och sa, Gud, är det du så säg det igen, helt enkelt. Och då gick det 2 månader och sen var jag på en konferens. Och där är det 2 män som ber för mig som inte jag har träffat innan och inte efter. Och den ene säger, jag tror att du ska jobba med smycken. Tack. Och det var ju precis samma mening då, en gång till efter 2 månader. Och då tänkte jag att ja, men det här är ju Gud då. Mm. Och så frågade jag själv, liksom, Gud, vad menar du? Och då kom det till mig bara 3 ord, remind my people, påminn mitt folk. Om mitt ord, om att jag älskar dem och så vidare. Så det var liksom startskottet och sen började jag tänka, hur ska jag göra nu då? Ska jag bygga ett företag och ska jag bli smed eller vad ska jag göra? Och han har liksom lett mig steg för steg på olika sätt. Mm. Vad var det första du gjorde då för att liksom få någonting att hända på det här planet? Jag tog kontakt med Nyföretagarcentrum faktiskt och frågade hur gör man när man startar företag. Och de sa att du måste skriva en affärsplan och du behöver jobba strategiskt nu och nätverka jättemycket och så vidare. Mm. Så det gjorde jag. Jag nätverkade och liksom tog reda på hur det gick till att tillverka smycken. Och jag var länge inne på att jag själv inte skulle göra smycken utan bara hålla i liksom produktionen av dem. Men sen så bad jag Gud skicka någon designer till mig, men han skickade aldrig någon designer till mig. Så efter kanske ett halvår, då är det så att Gud leder en kille i min väg som hade varit smyckesdesigner och som sa, men Caroline, om Gud har gett dig den här visionen, då är det klart att du ska designa. Mm. Jaha, sa jag. Hur gör man då? Ja, men du kan designa i datorn eller skissa liksom för hand eller så. Kan du sitta och pyssla om du tycker om det och göra det för hand liksom. Och då började vi prata lite också om olika trender som fanns i smyckesvärlden och vi kom fram till att vi kunde jobba med den här trenden som heter coin to coin med olika runda eller fyrkantiga belocker och olika slag för att det är en trend som har hållit länge. Och, ja. Berätta om den trenden för en som är helt okunnig. Ja, men det är ju de här runda belockerna, mynt liksom. Ja. Och väldigt stilrent. Man har runt halsen. Som man har runt halsen, precis. Och även armband och sådär. Mm. Det är ju väldigt populärt och ett sätt att designa smycken på. Det finns ju hur mycket olika sätt att designa smycken på. Mm. Så, Man tänker sig då smycken, det verkar väldigt konkurrensutsatt om man säger så. Mm. Jag tror att om inte du hade fått det där från Gud så var det väl en bransch som kanske inte hade varit den mest lockande just med tanke på den enorma konkurrens och det utbud som finns på det här området. Så bara det tycker jag är ju ett Guds under, att du har klarat dig och att det är Gud faktiskt. Och så kom du började du och designa då i datorn eller? I datorn och skissade och egentligen handlade det bara om att jag gick in och satte mig i rummet själv liksom och vid mitt skrivbord och bad Gud, nu får du ge mig tankar och idéer här och så får vi se. Och då kom det lite olika bilder från min inre syn liksom, och olika bibelord och jag började fundera mycket kring de orden och att hur kunde jag få ihop det här nu då på runda smycken egentligen. Så det började hade så. Hade du något speciellt program då i datorn för något designprogram? Ja, eller? Så Illustrator har jag jobbat en del med. Ja. Men sen så är det ju mycket som görs i CAD. Och där har jag ju fått leta efter bra kontakter som har kunnat hjälpa mig med det. Och att man också kan då beskriva för en leverantör hur jag vill att de ska se ut och kanske skicka olika filer och så att de kunde ta fram dem. För CAD är ju ett ganska komplicerat program att lära sig bara det. Ja. Var det något du kunde innan? Eller? Nej. Och det fick jag ingen frid över heller. Varken att liksom jobba som lära mig smedsyrket eller att så att säga börja lära mig CAD och så. Utan det fick jag väldigt tydligt liksom frid över att någon annan skulle göra. Okay, Och det var då jag också tänkte att men det kanske är där det kommer in det här att jag kan få hjälpa människor i utvecklingsländer.
att det är de som ska göra det. Mm. Och att det kan bli välsignelse för dem. Liksom. Så att, ja, det började på så sätt att jag skissade och sen så letade jag leverantörer i utvecklingsländer och det var otroligt svårt. För jag hade skrivit min affärsplan utifrån FNs hållbarhetsmål för jag ville att det skulle vara socialt hållbart. Det skulle vara schyssta villkor. Jag kan inte ha kristna smycken och så liksom sitter folk på stengolv och har inga lunchraster och så vidare. Utan det skulle vara bra liksom. Och jag fick en hel lista från Västsvenska handelskammaren och jag gick igenom alla dem, men det var ingen som hade bra arbetsvillkor och det kändes ju inte rätt då. Så då fick jag liksom fråga Gud igen, alltså, vad ska jag göra? Det kändes som att jag hade kört fast helt enkelt. Jag hade gjort allt jag kunde i egen kraft. Men då, efter vi hade bett jag och min man, så gick jag hem och googlade och fick då träff på den här leverantören som jag faktiskt jobbar med idag. Mm-hmm. I Filippinerna eller? Nej, det blev i Thailand. Okej. Okay. Mm. I norra Thailand, ett familjeägt företag. Mm. Men de har aircondition, de har bra stolar, de har lunchraster, de har schyssta arbetsvillkor och löner och så vidare. Så även semestrar och sådär. Och bra årslön. Så de tillverkar smyckena då, eller? Ja. Ja. Måste. Ja, fantastiskt. Och har du varit där och träffat dem, eller? Tyvärr har jag inte kunnat resa dit på grund av pandemin. Mm. Ja. Men det är ju en dröm att få åka dit. Ja, förstår det. Ja. Så att, hur sitter de för hand och tillverkar dem, eller? Ja, de tillverkas för hand på olika sätt. De kablas ut och så antingen stansar de eller skriver in med laser, gravyr då. Ja. Eller så gjuts de i formar, så det är lite olika sätt. Ja. Och så levereras de då, jag menar, det vill ju till att kunna skicka dem på ett säkert sätt också. Precis. Ja, ja, de skickas till mig sen eftersom de är kontrollerade och vackra liksom. Ja. Som är superfina kvalitet också, så att det är liksom på alla sätt är det väldigt vackra smycken. Ja, ja, men det är ju helt otroligt. Men oftast när man då när någon startar så här ett projekt lett utav Gud, så kanske det är lätt att tänka att ja, är det Gud så är det väl inte några problem och det är inget motstånd och det går på räls liksom. Men du har haft lite motgångar också, eller? Ja, det har det varit. Och framförallt har jag känt att hur ska jag kunna göra detta som inte liksom har en bakgrund inom den här branschen? Nej. Men om Gud har sagt det, så tänker jag att jag tänkte mycket på många olika personer i Bibeln som kanske inte heller hade en bakgrund inom det som de blev kallade att göra. Och fann tröst liksom i att ja, men Noah hade aldrig byggt en båt innan. Och Rut hade aldrig gjort det hon gjorde liksom, och så vidare. Så att jag tänkte att ja, men är det Gud så kommer han leda. Men en sak som jag verkligen bad om var ju att han skulle skicka någon person som var kunnig på guld och silver och så att jag inte skulle bli lurad. Mm. Och en dag så upplevde jag väldigt starkt att jag skulle åka till Öjersjökyrkan i Partille. Och då tänkte jag att det är väl säkert något jag ska höra då, eller någon som ska säga något. Men då sätter sig en kille i kyrkan bredvid mig och han frågar lite grann hur det var och sådär. Jag berättade då att jag har startat ett företag, nu ska jag jobba med smycken. Och han lät väldigt insatt, så då frågade jag honom, men du låter väldigt insatt, kan du mycket om guld och silver? Ja, sa han, alltså jag är kemist och jag har jobbat i 10 år med att utvärdera guld och silver i gruvorna i Sydafrika. Så att han har ju kunnat hjälpa mig idag och leda mig och titta på olika dokument och så vidare, olika frågor som jag haft och sådär. Så att Gud har på olika sätt liksom lett mig. Men sen är det ju såklart hela tiden då ett steg i tro man får ta ett till liksom. Men man kanske inte kan se hela vägen från början, utan man får bara lita på Gud och ta ett steg i taget. Så, ja, leder. Hur kontrollerar man att guld till exempel då är en viss karat?
Ja, det kan man titta på liksom, olika dokument som man får med. Liksom. Ja. Men sen så har ju karatet också olika färger, olika typer av guld har ju olika färger och okay. sådär. Ja. Så det kan man se. Och sen kan man mäta det också med röntgen och sådär. Mm-hmm. Så man kan se. Hur många karat är det i dina? Det är 18 karats guld. Ja. Men det är ett överdrag med det, så det är återvunnit silver under. Så okay. att, mm. ja. För att är det 24 karat, då blir det lite för mjukt, va? Det blir mjukt, ja, precis. Ja. Men sen så är det ju olika tycke och smak i länder liksom runt Mellanöstern. Där vill man ju ha väldigt rött guld och väldigt mjukt guld. Mm. Så att där kan de ju ha upp till 24 eller 36 karat också. Oj, finns det så mycket? Ja, det gör det. Det ser man. Mm. Ja, jag trodde 24 var det högsta. Ja, nej. Det finns olika, ja. Ja. Men det är ju fantastiskt att du fick kontakt med den här familjen. De börjar tillverka smycken utan att ni har sett varandra. Mm. Men sen så ska man ju lansera de här smycken också. Mm. Hur bar du åt för att göra det? Ja, men då tänkte jag ju att jag skulle ha en kick-off och så skulle jag samla alla mina vänner och så. Så byggde jag såklart en e-handel också där man kunde köpa smyckena. Men så slog ju corona till, så att precis när jag skulle lansera så stängde ju allting ner. Alltså det var ju inte så lätt, men då fick jag helt enkelt jobba med PR och försöka kontakta tidningar och tv-kanaler och så vidare. Och jobba mycket med sociala medier, så jag har ju hela tiden jobbat på engelska, även om det har varit lite svårt. Så jag har valt att göra det, för jag tänker att det här måste ju nå ut brett. Remind my people, det är ju liksom inte bara Sverige då, utan det måste ju vara internationellt och även då både män och kvinnor. Så att mina smycken passar ju både män och kvinnor. Men ja, så jag har jobbat med sociala medier och det har också hjälpt mig ut i världen, kan man säga. Din bakgrund då som inom reklambranschen måste ju ha hjälpt dig här också och veta lite grann hur marknadsför man sig. Precis. Och vilka kanaler ska jag kontakta och använda mig utav. Det som du var inne i då, har det varit någonting som har varit till nytta och hjälp? Absolut. Här också. Ja. Allt jag har gjort innan har ju hjälpt mig idag. Mm. Att, dels att jag har haft massa kontakter och folk att rådfråga. Ja. Sen att jag har mycket kunskap med mig. Ja. Och sen så får man bara köra liksom. Och, ja. Men är inte det fantastiskt att Gud så att säga har hela planen klar för sig? Ja. Och så leder han en person in i reklambranschen som kanske inte verkar så glamorös och spännande. Nej. Men att det får vara då ett trappsteg i någonting större och viktigare som Gud har i framtiden. Ja, precis. Jag har ju alltid känt att att jag har haft någonting annat på mitt liv som jag skulle göra men inte vetat vad. Nej. Så att nu känns det som att jag får göra mycket av det som jag drömmer om och som jag någonstans också haft i mig hela tiden. Att hela min personlighet får plats i det jag gör nu. Ja. Kanske det är någon som sitter och lyssnar nu som känner på samma sätt att Gud har någonting mer än någonting annat för mig. Men man känner sig osäker och vågar kanske inte ta det här steget. Vad är ditt råd då till en sån person? Mitt råd är faktiskt samma råd som jag själv fick när jag var i samma situation, att börja gå. Ta ett steg, se vad som händer. Är det Gud så kommer saker och ting att falla på plats. Men våga göra det liksom. Det gjorde jag och helt plötsligt så öppnades massa dörrar och människor fördes till mig och jag träffade människor på olika sätt som gjorde att det kunde liksom gå helt enkelt. Jag tänkte en hel del just på det där också, att jag tror att Gud kan bara leda oss just när vi går. Mm. Det är ungefär, vi har en GPS i bilen, va? Men den är ju helt värdelös så länge bilen står still. Ja. Men så fort vi börjar rulla, så då börjar GPSen att guida. Mm, det är en fin bil. Och så när vi går så leder Herren oss. Så att vi får ta det lilla steg som vi ser och så visar han oss nästa steg och nästa. Exakt. Det är ofta så med Gud att han visar inte hela vägen i förväg. Nej. Utan som han sa till Abraham att
gå till det land som jag ska visa dig. Ja. Och så gick han liksom ut till tomma intet egentligen utan att veta någonting. Men Gud ledde honom. Absolut. Och så, det är väl det som är tro egentligen. Mm. Att våga ta det där lilla steget ut i det okända. Mm. Och så lita på Gud. Ja. Ja. Ja, det är inte alltid lätt heller, för man är ju människa och man vill gärna safea, så man vill gärna veta allting innan. Och man pendlar ju hela tiden i det här att man hamnar ibland i rädsla och fruktan. Men så får man påminna sig om vad Gud har sagt och så får man tänka att ja, men det här kommer gå bra. Gud kommer inte lämna mig liksom. Har han sagt att jag ska göra det här så kommer han öppna dörrar. Mm. Och så får man lita i honom och liksom hålla sig nära honom så man inte blir för rädd. Ja. Mm. Så att det har liksom öppnat sig på ett fantastiskt sätt egentligen. Jag ska komma in på det sen. Men nu hade vi kommit så långt så att du hade hittat den här familjen som tillverkar smyckena och själv sitter du då och designar dem och skickar den bilden till dem då så att de ser och de får ju förstås väldigt noggranna beskrivningar om hur det här ska se ut. Gör de något prov då först som de skickar till dig? Eller? Absolut, det är ju väldigt noga liksom. De skickar olika ritningar eller prototyper till mig, alltså foton, och så får jag godkänna det eller rätta till det eller säga så vill jag inte ha det, så vill jag ha det och så vidare. Ja. Så att det är en process liksom. Ja. Och sen så producerar de ju ett prov som de skickar upp till mig som jag får titta på. Mm. Och sen så... Mm. När jag tycker att det är fint och allting stämmer, så då producerar man ju då flera stycken av dem. Ja. Och då sitter de och knackar ut det här då med en laser eller vad det nu är för någonting. Precis, kavlar ut och liksom stämplar och gör allting precis som det ska vara och putsar. Och det är flera olika steg. Så. Så nej, men det är fantastiskt. Och då har du ett lager då i Sverige som du skickar ut sen över världen. Precis, ja. Smycken är ju väldigt praktiska för de är ju ganska små. Så att jag har ett lager och sen så beroende på hur mycket som beställs och så vidare så tar jag ju in mer liksom. Mm. Och sen görs de för hand så det är ju 6 till 8 veckor, ibland 10 veckors leveranstid. Så man får vara ute lite god tid för att man vill ju inte stressa på dem heller. Utan de ska ju få sin tid och det ska göras fint och för hand och... med bra arbetsvillkor. Mm. Men om du nu får massor med beställningar här, vad kan de producera? De måste ju vara begränsade med produktionen. Ja, precis. Därför får man vara ute i väldigt god tid. Så det får man ju också göra lite grann i tro. Att nu får vi beställa in mycket, för nu tror jag att det kommer att komma en hel del beställningar här. Liksom. Just det. Ja. Fantastiskt. Men så är intressant och roligt att höra hur Gud liksom är med i vardagen. Mm. För ofta så förknippar vi ju Gud kanske då mera till möten och att det är i själva gudstjänsten som Gud ska tala och verka och röra vid oss och göra en massa saker. Mm. Men att Gud faktiskt på det här sättet får vara med i vardagen och leda i små, små detaljer. Ja. Det är ju så fascinerande egentligen. Ja. Har du någon mer sån här upplevelse som du skulle vilja dela med dig av hur Gud har varit med och lett? Ja, jag kan ju säga att det är inte alltid en dans på rosor att sitta själv och driva företag. Jag gör ju allt själv egentligen. Så jag hade en riktig depp i februari i år när jag kände bara, Gud, är det verkligen det här ska jag göra? Liksom, hjälp mig och visa mig vad är nästa steg och hur har du tänkt och så vidare. Och dagen efter detta händer... Då får jag ett brev eller ett mejl ifrån Vanity Fair i London, den tidningen, som frågar om jag vill ha med mina smycken i deras tidning. Mm. Och då trodde jag först att det var ett skämt. Jag tänkte så här, man får ju sån här att du har vunnit mejl och så. Ja, just det. Jag tänkte det är något sånt lurt. Men så stod det under då att hon jobbade på Condé Nast. Ja. Och det är ju ett jättestort tidningshus i London. Mm.
Och jag ringer min väninna som har jobbat i London och frågar om hon känner till Condé Nast. Hon bara, ja, men det är ju det stora tidningshuset med Vogue i toppen. Liksom. Just det. Och så googlade jag upp den här tjejen som hade skrivit det och hon fanns ju på LinkedIn och så vidare. Så det verkade ju faktiskt stämma. Ja. Så jag skrev ett litet ödmjukt mejl tillbaka där att ja, jag skulle jättegärna vilja vara med. Liksom. Ja. Så då hade kan, jag min... kan du berätta lite om den här tidningen först för den som är okunnig? Ja. Vad är det för någonting? Vanity Fair är ett jättekänt modemagasin, eller samhällsmagasin egentligen. Mm. De gör seriösa och djupa intervjuer med allt ifrån människor som är kristna till inom modevärlden. Och väldigt, ganska seriös journalistik, får jag säga. Mm. Så de har skrivit om Hillsong bland annat i år och så vidare. Mm. Så att, och de är ja, bra och duktigt. De är duktiga proffsiga journalister allihopa som jobbar där. Mm. Så att de hör av sig och vill ha med mig, det visar ju på att, ja, att mina smycken hade en ja, hög estetik och att de också hade något nytt liksom, och som modebranschen gillade. Ja. Och då svarar du? Ja, jag svarade att naturligtvis vill jag vara med. Ja. Och tackade så hemskt mycket och undrade lite grann hur hittade ni mig och sådär. Ja. Hur gjorde de det? Det var via Instagram. Okej. Så hittade de mig. Ja. Jag hade lite som strategi att tagga olika platser i världen där jag ville komma. Så jag taggade Storbritannien, London, olika platser i USA och så vidare. För den som nu inte vet vad tagga är, förklara det. När du lägger upp en bild och en text så kan du också säga vart du är någonstans i världen när du gör det. Mm. Och det är väl tanken att man ska kunna skriva att man är liksom i Göteborg när man är i Göteborg. Men eftersom jag ville utomlands så komma liksom till andra länder så skrev jag då där att jag var liksom i London eller att jag var i New York. Eller, ja. Det kan man göra fast man inte är där. Absolut, du kan tagga vilket ställe du vill egentligen. Ja. Ja. Och det innebär då att de som är i London, de ser det här? Ja, de som är i London och kanske tittar just vad som händer i London nu, de ser det. Ja, just det. Så att det finns olika sätt att liksom visualisera. Men måste man inte vara vän med den som man tittar på bilder hos? Nej, inte om du liksom taggar och har en öppen profil. Sen kan du ha en privat profil och då kanske de inte kan se på samma sätt. Då. Men har du en öppen profil och du taggar en plats så kommer det upp liksom i flödet att ja, de ser. Det ser man igen då hur Gud använder det som han har gett dig vad ska jag säga, visdom om. Mm. Ja, och då... Kom du dit? Då kom jag dit. Så i april nummer så var jag med i Vanity Fair med mina smycken. Mm. Och det de ville ha med då var ju mitt kors, hederkorset. Mm. Vilket jag tyckte var väldigt roligt för det är ju mitt liksom mest evangelikala nästan smycke. Mm. Utifrån psalm 23, hedens käpp och stav format som ett kors. Ja. Så det är Johannes 10:11 också att den gode heden ger sitt liv för fåren. Mm. Det tyckte de var så unikt så att det ville de ha med. Ja. Och sen så gick det... Kan inte du visa det hur ja, för den jag som... Jag tror att det finns jag tror att det är det här, va? Nej, det är ängeln. Ja, det var ängeln. Korset. Då ska vi se om vi hittar korset. Är det det? Nej, det är också ängeln. Det var också ängeln. Ska vi se, är det det korset eller? Där har vi det, ja. Exakt. Ja. Ja. Jajamän, så här är det då en hederskäpp. Ja. Och en stav eller en påk som formades som ett kors. Ja, och det visste jag inte heller riktigt. Jag ville göra något med psalm 23 med käppen och staven. Mm. Och så visste jag inte hur jag skulle få till det riktigt. Så jag bad över det och en natt så vaknar jag och då ser jag bara hur käppen läggs på staven så att det blir ett kors. Mm. Och så blev det då The Shepherd's Cross, hedens kors. Ja, så att den är, ja, och det har jag också som örhänge nu, en nyhet då, som har kommit precis. Så att psalm 23 och Johannes 10. Om man går in på det där då, var det inte så att herden, han hade dels den här staven som hade en krok som han drog upp fåren med, va? Precis. Om de hade fastnat någonstans eller ramlat ner i en grop eller...
så drog han upp dem med den där staven. Exakt. Men med den andra staven, den här korta som ligger över, det, var det den han använde mot vilddjuren liksom? Precis. För att försvara fåren? Exakt. Och en del har liksom en felaktig bild, tycker jag, om Gud och ser Gud som står liksom med en käpp som vill piska och slå oss och trycka till när vi har gjort ett fel. Ja. Men att istället så vill han försvara oss. Precis. Och hjälpa oss och strida för oss. Och Jesus talar ju gott om oss och manar gott för oss och är vår advokat till och med i himlen. Så att... Ja, precis. Det tänker jag, att det är ledning, Guds ledning och hans beskydd. Och att vi kan vara helt trygga med honom. Att han leder oss hela tiden på ett fantastiskt sätt. Och det får bli en påminnelse. Precis som remind my people, påminn mitt folk. Så jag tänkte att men det här får bli en påminnelse då. Och jag var väldigt förvånad över att jag kom ut i de tidningarna. För det har ju öppnat sig med flera tidningar då i London där. Bland annat Vogue och Elle och Cosmopolitan, Harper's Bazaar, Tatler. Många tidningar som har haft mina smycken. Och jag är ju jättetydlig att det här är kristna budskap. Det är välsignelsen, det är skyddsängeln. Vad säger man det, Nej, de tycker att min design är så pass unik. Och att de tycker det är vackra smycken, att jag inte gör något som någon annan gör. Så att av den anledningen så gillar de det, och även engelsmannen köper ju det också då liksom. Och det är roligt att ha fått liksom en ingång i den världen också, för jag tänkte att det här mest var för Guds folk, men så tänkte inte han. Han hade en större plan liksom. Fantastiskt. Ja. Så blir det ett budskap in i den världen också. Precis. Det är väl, jag vet ju då, den här tidningen Vogue har man ju hört om och sett bilder. Det är ju de främsta mannekängerna som är mest betalda i hela världen som är på framsidan av den tidningen. Så att det är ju egentligen, jag tror du är ganska unik som kristen som har överhuvudtaget kommit in i den tidningen. Ja, det jag liksom, jag tackar ju bara Gud för att de har ju kontaktat mig. Och den dagen de ringde och frågade om jag vill vara med, så kände jag ju bara att det här är ju inte sant liksom. Hur kan det bli så här? Men de älskade det och de vill verkligen ha med mina kors. Och första numret som jag var med i Vogue där, då var Malala på omslaget. Och det tyckte jag också var så fint, för hon strider också för mänskliga rättigheter, precis som jag vill göra. Så att det kändes så bra på alla sätt där liksom, att få en ingång. Så otroligt spännande. Vi ska strax berätta lite mer då om budskapet här i smyckena. Ja. Men jag tror vi ska avbryta nu med en sång till utav... Ja, vi ska ta en video tror jag. För visst gjorde de en film här också i USA, i New York. Ja, jag hamnade om det, så ja, visar precis. Den. Ja. Jag blev uppringd en dag av en talangscout från New York som frågade om jag skulle vilja sälja mina smycken på West Broadway i New York. Och det ville jag naturligtvis, men jag var ju väldigt förvånad så. Men hon sa, du får söka till, det är inte jag som avgör om du kommer in och kan få göra det, men du kan söka här. Så jag sökte och så gick jag vidare i nästa omgång. Och sen så var jag med i en intervju med den som var chef för det som kallas för Flying Solo, som är ett stort designkollektiv i New York då. Och de accepterade mig och ville gärna att jag skulle komma med där. Så då har jag mina smycken i den butiken i Soho på West Broadway i New York nu. Och i deras showroom som väldigt många fina tidningar i New York plockar smycken ifrån och gör olika reportage och så med. Och så har de även då en modeshow som är väldigt välbesökt och unik i sitt slag. Och där fick mina smycken vara med nu i den 12 september i år med en egen show. Vilket också är helt fantastiskt liksom, att dina smycken hamnade mitt där i. För det är också unikt som svensk att överhuvudtaget få komma och visa i New York under modveckan där. Det är inte så många som har gjort det.
Och att Gud liksom öppnar de här dörrarna, det tycker jag är helt otroligt. Suveränt. Ja. Men då gör vi så, då tittar vi på det här lilla inslaget på den här modeshowen med dina smycken. Ja du Caroline, jag tror att det är många människor som egentligen inte förstår hur fantastiskt stort det här egentligen är. Mm. Och kanske, ja, de flesta tänker att ja, men det är en modeshow bara. Men du kan väl berätta lite grann om hur stort är det här egentligen? Ja, det är ju svårt att säga, men de säger ju att det är 16 miljoner människor som ser den här showen. Mm. Och att det är väldigt många svenska varumärken som drömmer om att få visa i New York. Mm. Men det är otroligt, otroligt svårt att få göra det. Mm. Så en för detta kollega till mig som har jobbat med mode och så i många år. Hon sa att Caroline, det här är så pass unikt. Liksom. Det är ju Acne och så är det du. Mm. Och då tänkte jag, ja, det är faktiskt ganska häftigt att man som svensk kommer dit och blir erbjuden detta också. Att man inte ens söker det utan de söker upp dig. Och jag sitter här i Sverige under pandemin liksom i Göteborg och jobbar med smycken. Och bara försöker påminna Guds folk om hans ord liksom, och så öppnar Gud en sån här dörr. Det är fantastiskt. Fantastiskt att få jobba med Gud i ryggen. Verkligen. Så han har ju planer, det är det jag förstår. Det är han som håller på och grejar här. Så jag får bara vara tacksam och glad att han gör det. Liksom. Mm. Underbart. Ja. Vi ska berätta lite grann sen om smyckena och hur du fick idén till de olika designen på smyckena. Men innan vi går in på det så lyssnar vi på en sång till utav Mikael. Varsågod. Ja, det var ju fascinerande med den här filmen som var ifrån den här stora modevisningen i New York där de stora modetidningarna var och kommer då att inom kort skriva om de här smyckena. Och vi såg ju där vad de hade på sig, bland annat det här smycket då, som du får berätta lite grann om. Ja. Vad står det där? Det står ifrån Jeremia 29:11. Ja. Jag vet vilka tankar jag har för dig, säger Herren, nämligen fridens och inte ofärdens, till att ge dig en framtid och ett hopp. Ja. Och det står på engelska. Och det finns även ett armband då, det här lite tjockare armbandet som har samma ord ingraverat då. Jag tänkte att det här är verkligen ett starkt ord som människor behöver påminnas om i de tider som har varit nu under pandemin över hela världen. Att Gud har goda tankar för oss, hur mörkt det än ser ut just nu. Han har en framtid och ett hopp. Så, ja, och så gjorde jag det på ett trendigt sätt så att det liksom skulle stå ut lite.
Och det har ju ändå också gått hem, tycker jag. Där det är, många som har köpt och som finner trygghet i det och som tycker om det. Liksom. Just det. Ja. Det är väl någonting som vi behöver påminna oss om egentligen varje dag. Mm. Att vi faktiskt har en framtid och ett hopp som Bibeln säger aldrig kan slå fel. Nej. Utan att det är bergsäkert. Precis. Om allting annat vacklar här i tiden så har vi ett hopp som håller och exakt. Bygga sitt liv på. Ja. Så att, fick du det helt plötsligt bara? Ja, men det var ett ord som kom till mig och helt plötsligt var det väldigt många runt omkring mig som pratade om det här bibelordet. Mm. Och som sa att det är mitt favoritord och så vidare. Och då tänkte jag, men det är ju något med det här. Det här måste jag göra någonting med. Mm. Och det som kom till mig var just den här designen. Ganska enkelt och att det bara stod också text liksom. Ja. Så ja, det är roligt att det har fått genomslag. Ja. Ja. Det var väl jag tror det var ett ord som Gud gav Israel när de var i fångenskapen i Babel. Och det såg verkligen mörkt och hopplöst ut för dem. Men mitt i det mörkret så hade Gud en hälsning om att det trots allt fanns en utväg. Och det skulle jag vilja säga till dig som lyssnar här också och som tycker att allt ser mörkt och förtvivlat ut. Så har Gud en utväg och han har en ljus framtid för dig. Så förtrösta på honom och räkna med att han kan göra det omöjliga. Han kan skapa en väg i öknen där det inte finns någon väg. Han kan öppna dörrar där det inte finns några dörrar. Han skapar dörrar och han skapar möjligheter. Och Gud är angelägen om att få visa dig vad han har i beredskap för dig. Så ta emot det här ifrån Herren som en hälsning ifrån honom. Amen. Ja, så har du fler såna här budskap också. Vad står det på den där då? Där står det righteousness, peace, joy. Mm. Och det kallar jag för the kingdom. För det står ju att Guds ord består inte av mat och dryck utan av rättfärdighet, frid och glädje. Ja. Och Guds rike består av rättfärdighet, frid och glädje. Mm. Och jag ser det här som en liten kompass i livet att ha. Att tänka att om du ska ta ett beslut, känner du glädje, har du frid, är det rätt, då är du på rätt väg. Och man kan på olika sätt då göra det här till sitt smycke. Liksom. Men jag tycker att det är en fin påminnelse helt enkelt om vad Guds rike är och att vi hela tiden kan liksom pejla in detta i våra beslut och våra val i livet. Vad tror du att det beror på att en del kristna inte har så mycket glädje i livet? Oj, det kan säkert bero på mycket olika saker. Olika anledningar, men jag vet ju att Gud vill fylla oss med glädje. Amen. Så det finns ju hos honom. Det står ju om glädjens olja som Jesus var smord med mer än sina medbröder. Mm. Och det står om fröjd i Herren. Precis. Vad är det för någonting? Fröjd i Herren, det är väl att man... Det är vår starkhet. Ja, det är vår starkhet. Det är det, exakt. Visst. Mm. Så det, jag tror det är oerhört viktigt att inte låta fienden ta glädjen i Gud ifrån oss. Och det är faktiskt en uppmaning som Bibeln ger oss också. Mm. Inte någonting att försök nu att vara glad om du kan. Nej. Utan det står ju faktiskt att vi ska fröjda oss. Och vi ska glädja oss. Ja. Därför att vi har anledning att glädja oss. Precis. Och glömmer man bort den anledningen att glädja sig, ja då försvinner glädjen. Precis. Men är det någon som har anledning att glädja sig så är det vi som har en tro att bygga vårt liv på. Ja. Amen. Blev det en liten predikan? Ja, det blev en predikan. Det var fint. Ja. Ja, toppen. Och vad är det för smycke som har sålt bäst här utav de här då? Det finns ett som heter The Mustard Seed, alltså senapsfröet, och Shepherd's Cross, Herdens kors. Också den som runda smycke som jag har här som kallas för välsignelsen, The Blessing. Ja.
Vad handlar det om då? Det är ju välsignelsen. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig frid. Mm. Så det är egentligen två ansikten som är vända mot varandra. Ditt ansikte och Guds ansikte. Mm. Och den blev jag inspirerad av den här lovsången eller sången som släpptes i början av förra året. Mm. Som kallas för The Blessing. Mm. Och som många gjorde sin egen version av i olika länder och så. Mm. Att jag tänkte att ja, men det här är något viktigt att liksom lyfta upp. Mm. Och som betyder mycket för människor och som vi behöver påminna oss om. Att Guds ansikte faktiskt vänt mot vårt ansikte. Och han vill ge oss sin frid liksom. Så det fick bli ett smycke av det med. Mm. Fantastiskt, intressant. Tänk att vi behöver påminna oss om Guds välsignelser och att vi är välsignade i Jesus Kristus. Med all den himmelska världens välsignelser. Mm. Och att allt finns i honom. Och Gud har... Han har vänt sig emot oss. Ja, det gör han. Det är ju super att få påminna sig om det. Precis. Varje dag. Och en väldigt fin gåva att ge bort liksom, som present, Guds välsignelse till någon. Ja. Så att det är också vackert. Liksom. Och både andlig och fysisk välsignelse. Exakt. I gåvan. Mm. Ja, och vad ska vi ta nästa smycke? Vad har vi med för någonting här? Här har vi någonting. Mm. Berätta om det också. Ja, det här är Malaki 4:2. Rättfärdighetens sol som går upp med läkedom under sina vingar. Så det är en soluppgång helt enkelt. Där man ser vågorna liksom, som ljusa strimmer som är lite guldpolerade där. Och det är också ifrån Jesaja 53. Att genom Jesus sår är vi helade. Så det är ett smycke som vill påminna oss om läkedom både till kroppen och själen. Och att det finns hopp för framtiden. Oavsett hur mörkt det är just nu så finns det en ljus framtid. Efter natt kommer dag. Det kommer en gryning. Så det är det smycket betyder. När natten är som mörkast, då lyser morgonstjärnan som klarast. Så att när det känns mest hopplöst, då är Jesus som närmast. Det är bra. Ja. Malaki 4:2, ja. Rättfärdighetens sol, det är ju Jesus. Ja. Som går upp med läkedom. Ja. Under sina vingar. Jag tycker det är så vackert poetiskt också. Ja, ett av mina favoritord. Så. Super. Så den har betytt mycket för mig. Ja. Och jag vet att många som kanske lider av psykisk ohälsa och så. Betyder det också väldigt mycket för. Och överhuvudtaget liksom ett löfte om läkedom. Det behöver vi ta emot många liksom, och ofta. Fantastiskt fint. Hur fick du, var det någonting som kom också när du satt vid datorn eller? Ja, det här var bland de första smyckena som kom faktiskt. Ja. Som den och den här The Kingdom till exempel. Så det var sånt som kom liksom till mig också. Ja. Som bland de första smyckena. Ja, underbart. Ja, så kan det funka. Ja, tack. Ja, ska vi se hur mycket tid vi har. Ska vi göra så att vi tar en liten sång nu och så rundar vi av sen med det som Herren leder oss till att säga. Så vi lyssnar på en sång till utav Mikael. Varsågod. Ja, men tack alla er som har varit med och satsat på att sätta in en sten i den här muren. Jag tror vi har fått in, var det 16 stenar? 106 stenar har vi fått in ikväll. Så att det är ju inte dåligt. Ja, inte ikväll men några kvällar bakåt här. Så att vi fortsätter och bygger på den här muren. Så tror vi att den ska bli färdig. Och att vi får fröjda oss över vad Gud har gjort. Så ta emot Guds välsignelse, du som är med och stöder här. Och så sitter jag här med Caroline Johansson som är smyckedesigner och businesskvinna. Och
som Gud har fått använda till att sprida det här budskapet. Du har ett företag också som heter Zoe... Ja, Zoe Hope heter ju varumärken. Zoe Hope, ja. Ja. Se nu, Zoe, det betyder någonting med födsel eller helande? Eller? Liv. Liv är det, ja. Just det. Ja. Så är det, ja. Och tanken är ju att smyckena ska ge liv till de som bär dem och till de som gör dem. Ja. Och hop är liksom en symbol för en ring. Och det betyder ju att liksom alla smycken är som ringar, men också att det finns en överlåtelse, något helt liksom, och så vidare. Så har vi suttit där och talat om en del smycken, om hur du har fått dem ifrån Herren, fått idén och hur Gud har lett dig att ge ett budskap också med de här smyckena. Här har vi den här ängeln som vi pratade om förut. Säg någonting om det. Ja. Änglar finns ju runt omkring oss och det står ganska mycket om olika änglarbesök och att änglar strider i himlarymderna och de står inför Guds tron och lovsjunger och de är mäktiga och de är utsända för att breda vägen för oss och så vidare och så vidare. Så jag ville göra någonting med en ängel, men jag hade ingen aning om hur det skulle se ut eller vad det skulle vara. Jag visste att jag inte ville göra någon sån här typisk ängel som man ser på bokmärken eller så, utan jag ville göra något som kändes liksom mäktigare och någonting som var nytt. Och det tog 2-3 månader. Sen så en dag när jag satt och både jobbade administrativt och skissade lite vid sidan om på ett block så bara den kom. Och det är ju en ängel, man ser vingarna och man ser händerna uppsträckta antingen då som lovandes Gud eller som beskydd. Och efteråt när jag hade fått den här ängeln så var jag i kyrkan och stod och lovsjöng Gud och då kom det också till mig att jag skulle fästa kedjan så som den är fäst så att det blir en förlängning av ängels armar. Så att det blir som en kram helt enkelt som omsluter dig. Antingen då runt din hals eller runt din handled. Så jag kallar den för The Warm Embrace, den varma kramen, och The Angel då. Så att det är både och, en kram och en liksom symbol för Guds änglar som finns runt oss. Ja. Glöm inte bort att änglarna finns. Precis. Så sjunger vi en sång. Ja. Och det är det i Hebreerbrevet står om att änglarna är allesammans tjänsteandar som är utsända för deras skull som ska få frälsning till arvedele. Och det betyder väl att änglarna, de finns runt omkring oss. Vi kan inte se dem. Därför att det finns jordisk materia och så finns det himmelska kroppar. Och den jordiska kroppen är utav ett slag och den himmelska utav ett annat. Men änglarna, det står också om att då vi nu har omkring oss en så stor hop av vittnen. Och då har jag tänkt mig att det är nog änglar som är vittnen till vår tävlingskamp och som liksom hejar på oss och är med oss och strider för oss, som du säger. Precis. Fantastiskt att vi får påminna oss om den verkligheten. Ja, precis. Och att det inte bara är något som man pratar om i nyandliga sammanhang, utan att det faktiskt står väldigt mycket om det i Bibeln. Och det finns ju en hel del människor som också idag kanske upplever änglar på olika sätt. Att man ser änglar eller känner änglar och så vidare. Så att Gud använder ju fortfarande änglar, precis som han gjorde på Bibelns tid. Ja, det gör han. Ja. De är lika verkliga. De är lika idag. Verkliga, ja. Super. Ja, och så har vi här då den sista smycket med en, är det en diamant eller? Ja, det är en liten Swarovski-kristall. Och den har storleken av ett senapskorn. Så den kallas för the mustard seed och senapskornet. Och det finns ju en liknelse i Bibeln om senapskornet. Just det. Och det jag tänker är att om vi lägger våra liv i Guds händer så kan våra gåvor få bli till välsignelse för många människor. Och det som är litet idag, det kan bli stort som ett träd liksom. Och en uppmuntran då till var och en att Gud ser skatten i dig
Och han älskar dig och han har utvalt dig. Mm. Och bara lägg ditt liv i hans hand så ska du få se vad han kan göra. Mm. Och det är också en liksom symbol för tro. Liksom, att även om du har lite, lite tro som ett senapskorn så kan det förflytta berg. Mm. Så det är också en... Det hänger inte på mängden av tro, men på vem vi tror. Ja, stämmer. Och jag läste någonstans att den fysikaliska kraften i ett senapskorn, den är så stark så den kan lyfta en hel tanks 2 kilometer upp i luften. Oj! Sån sprängkraft finns det i ett litet korn. Mm. Så att, och det är ju så med tron också. Ja. Om vi bara vattnar den här tron och sköter om den så kommer den att växa. Ja. Och då kommer den att spränga bort alla hinder. Fint. Så det är fint att vi får påminnas om den verkligheten. Precis. Ja. Super. Är det ett av de smyckena som har sålt bäst, tycker du? Ja, det och korset och the blessing, välsignelsen. Sen har alla sålt bra. Mm. Men det finns ju några som står ut. Ja. Och jag tror det kanske är för att det har det budskapet som det har. Och liksom. Underbart. Ja. Ja. Nu så är det ju lite spännande framtid för dig här. Och hur tänker du nu? Vad kommer att hända här? Ja, jag vet inte riktigt vad som kommer att hända. Det enda jag vet är att Gud är med och att han har saker och ting liksom förberedda. Mm. Mm. Så det handlar om att förtrösta på honom och fortsätta och vandra helt enkelt. Och så får vi se vad han har. Ja. Det som du har varit med om nu hittills, det måste väl också vara en styrka och en bekräftelse på att Gud vill föra dig vidare emot ännu fler erfarenheter och upplevelser. Ja, jag tänker det. Att hans hjärta vill ju liksom komma ut och nå ut till folk på olika sätt. Mm. Och det är inte våra vägar och våra tankar utan hans vägar och hans tankar. Ja. Så jag har ju tänkt hela tiden att ja, men jag vill till USA. Och nu har han börjat öppna en dörr där men han har även öppnat upp liksom i Storbritannien. Mm. Så jag tänker att Guds hjärta liksom sträcker sig ut till olika människor och det ska bli jättespännande att se vilka länder som öppnar sig, vad som händer och var liksom Gud vill göra sitt verk. Mm. Så jag är liksom spänd och förväntad för att se vad som kommer att innebära här framöver. Jag tänker lite grann så här också, att har man sånt här smycke på sig så väcker det ju dels uppmärksamhet, men framförallt så innebär det ju att det förmodligen kommer frågor också. Vilket fint smycke du har, vad betyder det där? Mm. Och många utav oss, inklusive mig själv också, har ju ibland svårt att hitta de här öppningarna. Man vill så gärna säga någonting om sin tro, men hur ska man göra det? Precis. Men det här är ju en dörröppnare, va? Absolut. Som gör att man på ett naturligt sätt kan dela med sig utav sin tro och tala om då. Men jag har det här för jag har en framtid och jag har ett hopp. Mm. Och det handlar om att jag har fått ta emot Jesus och han är mitt hopp och min framtid. Precis. Och så vidare. Exakt. Eller Herren är min herde. Ja. Förtrösta på honom. Och han älskar dig med. Ja, och han kan liksom leda dig med. Alltså så. Så blir det så naturligt på något sätt. Precis. Ja. Jag tror att ibland så har vi glömt bort det här att vi allesammans är ju vittnen och redskap som Gud vill använda i vardagen. Ja. Och om vi hjälps åt och gör lite grann så blir det tillsammans så fantastiskt bra. Så otroligt roligt att ha dig här. Den som vill titta närmare på de här smyckena nu, har du en hemsida då eller? Ja, precis. Man kan gå in på Sew Ihop Jewelry, engelska eller amerikanska stavningen, .com. Och där har jag hemsida man kan läsa både på svenska och engelska. Och även följa mig på Facebook och Instagram på Sew Ihop Jewelry. Så uppdaterar jag där så ofta jag kan och hinner och så vidare. För det blir ju spännande att se nu vad resultatet ska bli utav det här. Det kan ju bli precis hur stort som helst. Ja, vi vet inte. Det är jättespännande. Jag tycker det. Och, ja, det är roligt att få vara med om en sån här sak. Ja. Vilken förmån att få ha med det här i programmet. Tusen tack för att du ville
komma och hälsa familjen och Donsö. Och så är du välkommen tillbaka sen och berätta hur det här har utvecklats och gått i ett kommande program. Tack så hemskt mycket för att jag fick komma. Det var jätteroligt. Tack ska du ha. Gud välsigne dig. Tack. Amen. Ja, då får vi en sång till här utav Mikael och så hälsar vi nästa gäst välkommen sen. Då vill jag rikta ett personligt tack här nu till några namn. David, Susanne, Gullbritt, Gördis, Urban, Inger. Och särskilt tacka er för det ni har varit med och gett här. Och det är Britt-Marie och det är Karl-Erik som har varit med och bidragit med de här stenarna ikväll. Totalt 4200. Så tack ska ni ha och Guds rika välsignelse. Och nu sitter jag här med Marianne som är min nästa gäst. Vad var det du hette efternamn nu? Gustafsson. Gustafsson var det. Vi har ju aldrig träffats. Nej, det är spännande. Och det ska bli jättespännande och få samtala med dig här ikväll. Bor du i Göteborg eller? Nej, jag bor i Trollhättan. I Trollhättan? Ja, med min man, Johan Gustafsson. Har du bott där hela livet eller? Nej, utan jag har bott i Trollhättan sedan 87. Okej. Okay. Så det är länge. Ja, det är några år. Ja. Var har du växt upp någonstans då? Jag är född och uppväxt i Uddevalla. Ja. Sen har jag bott här i Göteborg faktiskt, några år eller flera år. Utbildade mig till dietist här i Göteborg. Så jag bodde här och lärde mig att köra, fick körkortet här i Göteborg och sådär. Just det. Men sen har jag bott i Stockholm i flera år och sen en sväng i Uppsala och sådär. Så jag har flyttat runt. Har du varit frälst hela livet? Nej, det har jag inte. Nej. Jag har alltid velat bli frälst. Och det är lite lustigt för att min familj är inte kyrkovan eller går inte i kyrkan och så. Men det har varit kristna värderingar i hemmet. Men de, numera är de faktiskt troende. Vad fantastiskt. Ja, men jag vet när jag var liten så längtade jag efter att bli frälst. Jag vet inte var jag fått ifrån. Och mamma och pappa säger att när vi var ute och åkte när jag var 4 år bara. Så var det att jag sa att om jag somnar nu i bilen så väck mig om ni kör förbi en glasskiosk eller en kyrka. Så det var väldigt viktigt. Någonting var viktigt där. Men sen när jag blev konfirmerad så var det på riktigt allvar. Då hände det någonting? Då hände det något, ja. Men, var det någonting som prästen sa då? Eller? Ja, det var en underbar präst i Skresviks kyrka utanför Uddevalla. En jättefin präst. Men det var det som hände som var väldigt starkt det är att när vi skulle gå in på dagen när vi skulle bli konfirmerade och vi skulle få frågor och jag var jättenervös att man kunde frågorna. Då hör jag en röst som jag inte riktigt fattade men ändå fattade. Men det var liksom Marianne, vill du gå med mig resten av ditt liv? Och jag bara skakade och jag grät och jag svarade ja med en gång liksom. Men samtidigt så blev det, hur gör jag då? Så att det var väldigt mycket som hände på det att vi gick in i kyrkan och jag satte mig. Så hände detta. Och sen så hör jag hur Gud säger, jag vill att du berättar Marianne hur mycket jag älskar människorna. Och att jag vill hela dem. Och att jag älskar dem som tror att de inte är älskade och som är utanför kyrkan. Det är fantastiskt att en 14-årig tjej kan få en sån kallelse på sitt liv. Ja, det var lite, vad ska man säga, det var underbart men samtidigt lite chockerande för jag visste inte vad jag skulle göra med det. Jag har inte pratat med någon om det på många år, ända tills jag blir 30, drygt 30.
Så jag visste inte vad jag skulle göra med det, men jag har alltid bett varje kväll och så. Mm. Men jag hade ju ingen relation till Gud. Nej. Det hade jag inte. Så jag vet inte. Där svarar jag ja. Men jag hade ingen eller våg. Jag var väldigt blyg också. Ja. Läste du Bibeln någonting efter det? Eller? Ja, alltså då när vi gick i konfirmationen, då var jag noga med att läsa och studera alltihopa det vi fick av prästen. Mm. Och jag fick en bibel. Men av någon anledning så läste jag inte den bibeln förrän jag blev 30 drygt. Hade du kvar den då? Ja, det hade jag. Ja. Hos min mamma. Ja. Så jag hade den inte ens med mig när jag flyttade runt så. Hos mamma och pappa. Mm. Men, vad var det som gjorde då att du vid den tiden plötsligt började läsa? Ja, precis. Då hade jag ju börjat och jag hade läst och blivit dietist. Jag fortsatte läsa. Jag hade forskningsstudier i sikte. Jag hade fått två helt underbara barn. Och 1993 så hände det en sak och det var en bilolycka. Och då var mina barn 5 och 7 år gamla. Det var en bil som körde på mig så att jag blev bakifrån så jag fick en väldigt svår nackskada. Whiplash. Ja. Och jag satt i en bil som var en gammal bil, 75. Alltså det här är ju 93, men den var ju redan gammal då. Ja. Och den här nackstödet hade jag fällt ner när jag lämnade barnet på dagis och skola. Så, så att jag hade inget stöd för nacken. Nej. Plus att jag hängde över ratten och kollade på 45-man att det var fritt. Mm. Och så kommer den och bara kör på mig. Så där blev det kris. I mitt liv. Läkarna sa, du kommer aldrig kunna jobba mer. Nej. Och då var jag ju bara, jag hade alla permar och grejer. Jag skulle skriva ut en massa postrar för jag skulle ner till Lund och träffa unga forskare i Lund. Mm. Så det var bara det jag hade i huvudet. Så tänkte jag, men hur ska jag bli bra tills på fredag eller vad det nu var för dag. Det var några dagar kvar bara. Mm. Så jag ringer vårdcentralen sen och säger att jag mår jättekonstigt. Mm. Ja, men jag måste vara frisk på fredag. Ja. Men det kunde jag glömma. Ja. Ja. Men mitt i det här så samtidigt faktiskt, det var flera kriser samtidigt. Äktenskapet var på, ja det var jättesvårt i äktenskapet. Mm. Och det är alltså med, inte min nuvarande man utan barnens pappa. Mm. Och det var jättejobbigt. Mm. Och sen så min lillebror som var 4 år yngre hade precis fått diagnos och varit på behandling för ett lymfom med stor tumör. Han satt precis vid hjärtat och tryckte på lungor och hjärta som en knytnäve så här du vet. Och läkaren hade gett honom allt av cytostatika de kunde ge. Och det hände ingenting med tumören. Så det här hände samtidigt alltså. Ja. Som jag själv är dålig och sådär. Och det som händer först är att jag pratar med en granne och min sons kompis mamma. En granne som är lika gammal som mig ungefär. Och hon var frälst. Ganska nyfrälst. Ja. Och när jag fick reda på det så sa, men är du kristen? Så jag vill ju vara en kristen. Och jag bara pratade med henne och så sa till henne att alltså, ni måste be för min bror för nu kan läkarna inte göra något mer. Mm. Och han hade ju jättesmå barn, yngre än mina barn. Mm. Och, eller ja, den ena i alla fall. Och sen så tänkte jag bara, men Gud, alltså min bror, han måste få leva och se sina barn växa upp. Så att jag sa till henne att kan ni be för min bror i kyrkan? Och det här är min vändpunkt kan jag säga till att få en förståelse för att Gud är på riktigt. Jag hade verkligen jobbat på det med min teoretiska hjärna. Jag läste Bibeln för då från krocken började jag läsa Bibeln varje dag. En liten Gideonit-bibel heter det ju då. Och läste och läste och läste och läste. För jag tänkte jag måste få svar på det här nu. Gud, du måste verkligen finnas. För det måste vara mer än det jag har upplevt och allt.
Men ja, då i alla fall, en kväll så ber de för min bror i kyrkan. Och jag pratar med min bror innan. Jag talar inte om för honom att de ska be för honom. För då tror jag att han hade tänkt, nu tror man igen att det är kört för mig. Ja. För vi pratar aldrig tro hemma och så. Men nästa morgon så gör de ny undersökning, och de gjorde varje eller varannan dag undersökningen på Uddevalla sjukhus och på Sahlgrenska och så. Med scan, och han var inlagd ju. Och sen kommer de på morgonen och så säger de, Mikael, säger de. Och då tänker han att nu är det kört. Och då säger läkaren till min bror, det här är så otroligt. Nej, du behöver inte vara rädd. Det är goda nyheter, Mikael. Tack. Sen vi tog testet, om det nu var dagen innan eller datortomografi, jag vet inte, men det är röntgen. Så det finns röntgen alltså, bilder på dagen innan. Eller om det var varannan dag, så jag vet inte riktigt, men det var väldigt kort på i alla fall. Så har den krympt till hälften, och läkarna sa att det ser ut som den har dött. Så min lillebror, han är morfar nu. Ja. Fyrdubbel morfar och lever och frisk. Suveränt. Ja. Den försvann sen då, eller? Ja, sen kan man säga att det var... Den försvann. Ja. Det var bara att läkarna ville vara riktigt säkra. En ung man på knappt 30, eller 29-30, måste man vara säker på att den är borta. Så de tog strålning här nere på Sahlgrenska. Och strålningen i sig har skadat hans hjärta och lungor. Så än en gång, och nu vet jag inte om det är 4 år eller om det är 5 år sedan. Då var hans hjärta så fruktansvärt dåligt. Så att han hade inte överlevt om inte han hade fått en hjärttransplantation. Och än en gång gör Gud mirakel. Och min bror är mycket medveten om detta. För alltihopa passar perfekt när han fick hjärtat. Hjärtat passar och han, allting gick, alltså rehabilitering, allting gick jättebra. Ännu en gång så är det ett bevis på Guds ingripande. Men så, ja. Men kanske om han hade tagit det på allvar då, att tumören hade dött, precis. Så hade han inte behövt kanske gå igenom inte. Det här. Nej, men det är lätt att sitta här och säga. Ja, och som läkare så det var bra att man ta både hängslen och livrem kanske. Men då när detta hände då med min bror, då började jag fatta på riktigt att vad han sa när jag blev konfirmerad. Då frågade min mamma och pappa, vet ni vad min konfirmationsbibel är? Och då började jag läsa den och såg prästens bibelord som bara träffar rätt in i hela situationen. så långt efteråt. Och ja, sen frågar jag ju min väninna, ja men om min bror kan bli helad, kan inte du be för mig också? Så vi smyger ner i min gillestuga och hon lägger handen på min nacke och axel så. Och jag har aldrig varit med om sånt här. Jag har aldrig varit i någon frikyrka, jag hade inte ens sett på tv eller någonting att man kan göra så. Men samtidigt så är jag så övertygad om att Gud finns. och när hon lägger händerna på mina axlar, då hör jag samma röst som när jag var 14. Som säger, Marianne, bekymra inte för nacken. Jag tar hand om den. Och så känner jag att jag bara blir helt varm och hur det är liksom, för jag hade så jätteont alltså. Det var som att det var så komprimerat i de här kotorna här i nacken och det klämde på allting. Så jag kunde ju inte, alltså jag fick gå med barnens vagn för att kunna gå ute, för att jag hade väldigt dålig balans och sen kunde jag inte röra armarna och absolut inte röra huvudet. Så då börjar jag känna när hon lägger händerna på mig att, men alltså vad är det som händer? Och jag tittar på henne liksom. Håller jag på att bli knäpp eller vad är det här? För jag börjar röra på mig. Det är ungefär som det är en sjukgymnast som drar rätt saker så här. Men ändå så känner jag att jag vill ha det. Så, och så känner jag en
omedelbar lättnad av smärtan alltså. Sen blev jag inte 100% frisk. Men på något sätt så har Gud sagt, jag har hand om det här. Men alltså jag kunde ju, ja, jag bestämde mig, det var väl en process. Men bestämde mig ganska snabbt att det där med näringslära och det, jag lägger det på sophögen lite. Jag var så intresserad, ville läsa teologi. Fattade inte direkt med en gång, men det var ju en kallelse till att bli pastor. Så att jag läste ju till pastor sen då. Okej. Fantastiskt. Så det... men bara för att få återgå till det då, när hon lägger händerna på, det var inte någon liksom speciell bön, utan det var just det, när hon la händerna på dig, som det hände någonting. Alltså hon bad, men exakt vad hon bad kommer jag inte ihåg. Men jag vet att hon bara sa hela hennes nacke. Men sen så hörde jag bara hur, alltså, hur Gud talar till mig. Jag tänker lite grann så här, att det Bibeln säger är ju väldigt lite om själva bönen. Däremot så står det att på det sjuka ska det lägga händerna och det ska bli friska. Jag tror att ibland fokuserar vi på hur ska vi formulera oss och hur ska vi uttrycka oss nu för att Gud ska svara på bön och så vidare. Va? Men det är inte på det planet det ligger, utan vi bara gör som det står och så lägger vi våra händer i tro på den som är sjuk. Och så är det ju Gud som gör undret. Suveränt. Så fantastiskt. Fantastiskt. Otroligt spännande. Men jag tror vi ska göra så här nu, att vi lyssnar på en sång till och så får du berätta vidare här om vad Gud har gjort i fortsättningen. Ja, som du ser så har vi lite jubileum nu i oktober här. 3 år sedan vi startade i Stockholm och 2 år sedan vi startade i Göteborg. Och vi har fått fler och fler givare och ikväll så har det totalt hittills kommit in 5600 kronor. Och vi tackar Lisbeth och vi tackar Stig och alla er andra som har varit med och hjälpt oss och gör de här sändningarna möjliga. Tack ska ni ha, Guds välsignelse. Jag sitter här med Marianne Gustafsson som har berättat så otroligt gripande om hur Gud har varit med och både helat dig och välsignat dig och lett dig på olika sätt. Och det sista vi pratade om, det var att Gud hade lett dig att studera teologi. Ja. Hur fick du den tanken? Det var mer en längtan. Att, jag kände att nu hade jag lagt så många år på att läsa till dietist och sen hade jag läst vidare. Och så tänkte jag, och så, nu måste jag ju läsa det som handlar om det som är så viktigt för mig nu. Någonstans så fanns ju kallelsen också ifrån konfirmationen med. Fast jag fattade inte riktigt med en gång. Dessutom så blev det en skilsmässa med barnens pappa där. År 2000. Så jag försökte, jag sa nej, jag tänker inte ge upp liksom. Vi får försöka. Men till slut så gick det inte, utan det blev en skilsmässa. Och inte förrän då öppnade sig möjligheten för att jag verkligen kunde börja studera teologi. Så det gjorde jag då på Örebro missionsskola. Så, och jag hade ju fortfarande, dels så var jag väldigt knäckt över hela situationen med skilsmässa och allt. Och, men fick så mycket uppmuntran. Alltså det var ekonomiska under som hände också. Gud är verkligen god. Och så när man är i sånt utsatt läge så blev det så otroligt påtagligt att han är med. Jag kom på det här nu, det var inte så långt härifrån som jag gick när jag var ganska nyfrälst. Pratade med min barndomsvän och sa att ja, det är otroligt nu när jag är skild och det var så svårt ekonomiskt. Men Gud håller hela tiden på, bara förser mig med pengar eller ordnar så att jag, ja, det kom vänner ifrån församlingen som kom och gav mig saker utan att jag ens hade frågat och sådär. Och så när jag säger detta, så titta, så ligger en 100-lapp framför tån och det är ganska nära här i Göteborg. Men ja, det är lite dråpligt, men alltså hur Gud är med. Han är med oss när det är som svårast. Så jag började att studera där uppe. Och ju mer när jag började läsa så kände jag bara att
ja men det är ju det, det är ju det här jag ska hålla på med. Och jag ville be för människor, och det var det som det var det första och starkaste jag ville be. Och fick se väldigt mycket hända ju. Jag såg ju, jag hade ju förväntan på vad Gud kunde göra eftersom jag såg det med min bror och med mig själv. Och sen fortsatte det. Så jag blev medlem, döpt och medlem i Salemkyrkan i Vargön. Och utifrån det så... Alltså utanför Vänersborg? Ja, utanför Vänersborg, ja. En bit ifrån Trollhättan också, nära. Och när de i Salemkyrkan i Vargön kände ett kall att plantera församling i Trollhättan. Så där var jag med som en av 20 personer som började med en nyplantering i Trollhättan. I Kronogården, ett område med ganska det är mycket... Det är ett invandrarområde, ja, va? Precis. Och väldigt mycket härligt hände med... Alltså, även mitt i allt det svåra som är i ett sånt område med människor som har det väldigt svårt socialt och ekonomiskt och sjukdomar och allt. Men Gud kom och bröt in. Och så där, från det att jag började läsa så var jag ju färdig pastor 2004, sommaren 2004. Var det i samband med det du började då i Kronogården? Eller? Nej, utan det var faktiskt innan. Så hela min studietid så hade jag min praktik också i Kronokyrkan, som då hette den som planterades. Så jag gjorde min praktik där. Ja. Hur hade du för lokal då? För det var ingen kyrka i egentlig mening, va? Det har varit ganska många. Vi har fortfarande den församlingen. Ja. Det har varit alla möjliga olika lokaler. Det har varit en nedlagt högstadium i Kronogården som en stor foyer där det var alla skåp och allting. Där hade vi gudstjänsterna i början. Sen har det varit matsalen på skolan och sen har det varit fritids. Så ja, det har varit olika. Gud är inte beroende av lokalen. Nej, och han har gett oss, ja, för vi har aldrig varit någon riktigt stor grupp som bär. Däremot har vi nått många som kommer. Men ekonomiskt så är vi beroende av att vi får bo billigt då, om man säger, som kyrka. Jobbar du där fortsatt? Ja, eller? Där är jag ideell pastor. Min man, Johan Gustafsson, han är anställd på 35% som pastor där nu. Och jag är anställd i Vänersborgs pingstkyrka. Så där är jag nu. Och där har jag varit i 7 år. Och innan dess... På heltid eller? Nej. På halvtid. Ja. Och sen har jag jobbat i en missionskyrka också i 8 år som pastor och föreståndare i Trollhättan. Ja. En som heter Lindveden. Ligger precis utanför Trollhättan. Ja. Ja. Så ja... Gud var med precis i hela utbildningen, för jag hade väldigt lite tilltro till att jag skulle klara av det. För jag hade ju fortfarande sviter i nacken och så, men det har blivit bättre och bättre, och jag fick bara lita på att Gud är med. Jag kan säga, första gången när jag kommer upp och ska gå den här pastorsutbildningen så är vi ju inte stor grupp, utan vi samlas och ber för varandra, och då är det en kille där som bara sjunga, och så säger jag, jag fattar inte varför jag sjunger den här sången, men vi kände ju inte varandra alls. Och då sjunger han en sång som handlar om att Jesus är din läkare, han är med dig, hur du än tror att han inte är med, så är det. Ja, någonting så jag bara, ja, okej, han är med i detta. Så ensamstående mamma utbildade sig till pastor, det var ju ganska tufft då. Ett trosteg. Ja, ja. Men det var fantastiskt. Sen när jag var färdig med pastorsutbildningen nästan, så träffade jag ju min nuvarande man som kommer till en hemgrupp i Kronokyrkan. Och han hade problem med allt möjligt. Alltså han hade försökt ta självmord, och det var väldigt mycket som var väldigt jobbigt för honom. Och så blir han inbjuden till en hemgrupp. Och blir frälst. De frågar, kan vi be för dig?
Och han blir bara helt, helt befriad. Mm. Så. Ja. Så. Jag var inte med i den hemgruppen. Men sen så blev jag introducerad och vi lärde känna varandra. Och sen efter ett tag så blev vi ett par ju. Mm. Så nu har vi varit gifta i 16 år nu då. Mm. Så vi inte får jobba tillsammans också så nu med jobbar vi tillsammans. En gemensam ja. Vision. Ja. Och han är också nu då LP-föreståndare i Vänersborgs pingstkyrka. Och där var han innan jag började där som pastor. Mm. Mm. Ja, men det är ju helt underbart vad Gud gör. Ja. Ska vi göra så att vi tar en sång här emellan och så får du berätta lite mer sen vad Gud gör just nu. Mm. Varsågod så får vi sången här. Ja, tack till alla er som har varit med och gett. Jag har kommit in nu faktiskt 6200 kronor hittills ikväll. Och tack Lisbeth som var med, eller Ethel som var med här och gav också. Gud välsigne dig. Och så sitter jag här med Marianne som har berättat så fantastiskt intressant och spännande för oss hur Gud har lett dig och hur du började studera teologi och hur du var med och startade en församling i Trollhättan som du var med och ledde. Och sen har du fått vara med och se vad Gud har gjort där. Mm. Och på andra ställen, du jobbar ju i Vänersborg lite grann också. Mm. Så får du berätta. Ja, för det var väldigt tidigt så kom jag in i det här med att New Wine kom och besökte i Vargen. Berätta gärna för den som inte vet vad New Wine är. New Wine är ju egentligen, det är från anglikanska kyrkan i England. Mm. Och egentligen, kortfattat står det för hur man kan uppmuntra församlingarna till att leva ut Guds riket så som det står i Bibeln. Mm. Och ha en sund karismatik helt enkelt. Mm. Och det fascinerar mig direkt, det här sättet att be för människor på ett väldigt respektabelt sätt. Och där man precis kort kan man be, lägga händerna på och be. Det vi pratar med mig själv. Alltså jag hade ju min egen erfarenhet om hur det funkar. Och så spännande att få vara med på New Wine och få vara förebedjare där och så vidare. Och där har det hänt så mycket. Även om man får jobba med det. Vi har varit ute på gatan, jag och min man. Så jag tackar Gud för min Johan. Vi har ju detta tillsammans då med kallelsen. Och att vi fick först år 2008 eller 2009, jag minns inte riktigt. Kom det ett par från England som hjälpte oss hur man kunde vara på gatan och be. Och på den tiden så var det inte så mycket faktiskt så. Folk tyckte nog vi var lite konstiga som gick ut. Men där händer det jättemycket. Gud svarade så otroligt. Och då är man väldigt ödmjuk i att samtal och fråga. Men har du problem så kan vi be för det och så. Mm. Och ja, ungdomar och allt möjligt som blir helade mitt på stan. Mm. Fast jag brottades med det först då. Tänk om det är någon som kommer här nu som känner mig sen jag jobbar på sjukhuset. Och här står jag och bara liksom. Men det är så naturligt. Det är precis det som står i Bibeln. Mm. Vad får du för reaktion då när du går fram till folk och frågar om det är någonting du kan be för? Alltså jag kanske inte går pang på så. Det är lite olika. Men man frågar Gud och ofta så att man inleder. Eller att det är någon som kommer och frågar vad gör ni här? Och sen har vi ibland har vi en rollapp som det står bön och samtal och helande. Och att vi är från kyrkan då. Så då frågar de. Då kommer folk fram då? Ja, och sen ibland så kan vi bjuda på kaffe eller någonting. Och det är jättemånga väldigt bra samtal, djupa samtal som man kan få. Och sen ibland då så får man också be om både andligt och själsligt helande. Mm. Så till och med frälsningsbön alltså. Mm. Men i kroppen, alltså det är allt möjligt, knän och höfter och unga och gamla som blir helade. Och sen som man möter dem så är de så tacksamma till Gud vad som har hänt. Mm. Och sen är det ju det som jag tycker också nu, om man nu ska hoppa fram till idag.
så är det ju också att man kan möta så många olika nationaliteter. Och i Vänersborg, där är ju en av Sveriges största flyktingsförläggning. Mm. Så vi har fått väldigt många ifrån olika länder naturligtvis. Och det är det ju också i Kronokyrkan, Kronogården. Min dröm är ju hur kyrkan kan få vara ett hus där alla folk prisar och ber Herren, till Herren. Fantastiskt. Och också en helande plats där Guds helande kan verka. Vi ser det, men sen sträcker man sig efter mer. Alltså Gudsriket är ju vid handen. Gudsriket kan växa här och nu genom oss kyrkor. Och sen tror jag nu då det var förra året, en esterdag. Det var precis när pandemin kom som vi precis kunde ha esterdagen. Men jag tänker det, vi är kallade för en tid som denna. Och presentera det glada budskapet på så många olika sätt. Och vi har ju hört här nu med smycken. Och, alltså överhuvudtaget, kreativiteten från Gud är ju inte begränsande. Utan, men just, och det känner jag, det är tillbaka till när jag blev konfirmerad. Jag vill att ni berättar hur mycket jag älskar människorna. Hur mycket, alltså den kärleken Gud har. Och hur vi också kan möta det som är svårt nu då. Så Jeremia 29:11 som hon hade ett smycke där är ju en av mina favorittexter. Ja. Just det här med att jag vet vilka tankar jag har, säger Herren, nämligen fridens tankar och inte ofärdens. För jag har kallat er till en framtid med ett hopp. Ja. Det har jag burit med mig och det delar jag gärna med mig. För det är verkligen, det är hans kallelse. Allt annat mörker är överallt. Och sen är det ett annat bibel, det är Johannes 10, där det står, det är ju när Jesus ska komma och faktiskt när Lazarus är död. Mm. Till och med när han var död så kommer Jesus och väcker upp honom. Mm. Och då säger han ju till systern där innan, där liksom, den som tror ska få se Guds härlighet. Mm. Och jag tänker vi behöver vara många som tror, och vi som tror vi kan be för varandra. För jag har varit väldigt beroende av att andra ber för mig. Annars hade jag aldrig kanske orkat stå kvar. Men att få be för varandra och be för att den som tror ska få se Guds härlighet. Och just få se det här ögonen när människor upptäcker att men smärtan är borta. Eller de här som kommer ifrån ett annat land och som har mött Jesus och konverterar. Och, trots att de vet att de blir dödade om de blir hemskickade. Och de säger, jag vill döpa mig nu. För jag kommer kanske snart att bli hemskickad. Och i mitt hemland kan jag inte döpa mig. Så jag måste döpa mig nu. Då vet man, då är det liksom det är hjärtats... Ja, då har Gud träffat dem. Det är något riktigt djupt. Och den glädjen och det djupet, det är liksom, ja, som det också står. Vi kan vara nedslagna men inte utslagna. Och vi kan också känna väldigt, vi kan vara svaga. Men i Gud så får vi vara starka. Och det är så mycket som händer nu i världen. Jag har haft många drömmar under resans tid och då... Är det nu börjar man se att ja, Gud gör väldigt mycket nu. Sen kan man bara se på det som är mörkt ibland. Då. Så gör jag också. Man blir så deprimerad. Då gäller det att ha fokus. Ja, men Gud är ljuset. Gud har besegrat mörkret. Mörkret har inte övervunnit det. Men ibland så tappar man nästan och då får man be. Eller man får säga, be för mig nu, för nu börjar jag gå neråt i tanken. Amen. Oh, ja, vi får bära varandras bördor och det ska vi göra här strax också. Med att vi ber för de bönämnen som har kommit in. Och det är fortfarande möjlighet för dig att skriva in på chattfunktionen på Vision Sveriges Facebook-sida. Så kan du skriva om det som ligger på ditt hjärta. Så tar vi med det här nu i slutet på programmet och ber för dig.
Ja, det är ju fantastiskt att höra här vad Gud gör och att vi får bedja med och för varandra och att Gud gör under och att det fungerar helt enkelt. Mm. Ibland så kan man misströsta och så här. Och det där är ju, vad gör vi med våran besvikelse? Ja. Vad gör vi när det inte fungerar? Det var en grej som jag brottades med väldigt mycket. Om jag ber för någon och det inte händer något, då har jag ju kanske gjort så att den personen inte litar på Gud eller att det skulle bli något negativt. Men istället kan man vända på det, att man får göra det väldigt ödmjukt. Är det okej att jag ber? Och Gud hör alltid böner. Ibland tar det lång tid. Men var inte rädd för att fråga om mer. Och Gud, han hör och han vill svara. Och så kan man säga tack för att jag fick öva mig på att be. Man kan liksom ta ner det lite så att det inte blir så allvarligt. Nej, precis. Och sen också alltid visa respekt och kärlek. Gud älskar dig fast inte du får ett svar här idag. Och Gud kan hela på olika sätt. Antingen direkt eller att det är en process. Eller att man faktiskt inte ser någonting i det här livet. Och då får man, vad gör man med den besvikelsen? Och hur kan Gud komma och hjälpa mig att leva med det som är kvar? Som är min nacke. Alltså, Gud älskar mig inte mindre bara för att jag har lite fortfarande problem med min nacke. Ja. Fast den är så mycket, mycket, mycket bättre. Ja. Så ja, det är en balansgång. Det här skulle vi kunna ha ett helt program om, med helande. Ja. och att Guds yttersta vilja är ju, tror jag i alla fall, trots allt, att absolut hela. Sen kan det vara olika faktorer som spelar in. Ja. Det kan vara inre sår som behöver läkas kanske. Ja, och precis. Det är olika saker som behöver komma på plats. Och så kommer Gud. Mm. Men att vi får liksom förtrösta på absolut Gud och räkna med att vi ligger i Guds hand. Ja. Och Gud vill oss väl. Ja. Och det som du sa där, att tänka att Gud har tankar om oss. Ja. Att Gud tänker. Och när Gud tänker, då tänker han inte, nu ska jag trycka till den här personen. Nej. Utan då har han goda tankar. Han, alltid. Och det är liksom så underbart att vi får tjäna en god Gud. Ja. Som vill oss väl och som är på vår sida. Mm. Och som alltid vill det bästa för oss. Mm. Även om det ibland går genom dödsskuggans dal till och med. Ja, precis. Så är han vår käpp och stav även där. Precis. Och så finns det en utväg och det finns någonting på andra sidan. Mm. Och så får vi fokusera på det. I evigheten får vi svar på våra frågor som vi ibland faktiskt inte riktigt förstår här. Nej. Men i evighetens ljus så är det. Försvinner frågorna faktiskt. Ja, men exakt. Och då får man vila i det. Ja. Att en dag så blir det ett svar. Mm. För jag tror att börjar man grubbla lite för mycket, Så går det åt fel håll. Precis, och det har Gud sagt till mig jättetydligt en gång. Mm. Att lämna alla frågor tillbaka. Mm. Utan i evighetens ljus Amen. Får du svar. Underbart. Ja. Ja, det har ju kommit in lite bönämnen här igår kväll också som man inte hann med igår. Så att vi ska ta dem alldeles strax och så ska vi ta det som har kommit in ikväll och så ska vi avsluta den här kvällen med några minuter i bön för människors behov och för ditt behov också. Vi ska be för Sveriges land att Gud får sätta oss som kristna i brand och att vi får bli de redskap som Gud vill använda oss till. En del som säger att det blir ingen väckelse den sista tiden och det har Gud inte talat någonting om. Men han kan ju väcka dig och mig i alla fall och använda oss. Och det är ju inte så dumt om han får använda den han får använda. Och då blir det ju väckelse i våra liv i alla fall. Och så får vi vara ett redskap till att väcka andra. Och så blir det så bra. Men innan dess så får vi en sång till. Varsågod. Ja, då ska jag börja här och be direkt för Elvira som
behöver ett ingripande i sin situation, som inte orkar ha det så här längre, säger hon. Och vad det än är, om det är ekonomi och smärta och ensamhet, så vet du att Jesus står vid din sida. Och nu ber vi tillsammans att de här knutarna ska lösas upp. Tack Jesus för att du ser Elvira och du vet exakt vad hon behöver, Herre. Tack att du öppnar en dörr och skapar en utväg och låter henne uppleva ett gudomligt ingripande, ett under ifrån dig där allting blir nytt, Herre. Jag tackar dig Jesus Kristus för vad du gör i hennes liv just nu i Jesu namn. Amen. Amen. Så får du ta nästa, Maria. Här är det en kvinna som skriver, hon heter Katrin. Hon vill att vi ska be för hennes mamma som ska bli opererad på måndag. Hon behöver få uppleva Guds omsorg, helande och frälsning. Har svår värk i sin rygg sedan ett år tillbaka. Ja, Herre, vi bara tackar dig Jesus att du kan lägga dina händer på den här mammans rygg. Tack att du också välsignar läkarna. Tack att du är överläkaren. Vi tackar dig Jesus att de ska vara skickliggjorda ifrån dig. Och vi talar till den här smärtan att den ska gå. Vi tackar dig också Jesus för att du ska bara komma och visa dig själv för den här mamman. Vi ber att hon ska få ett möte med dig. Att hon ska få känna att hon kan ta emot dig i sitt hjärta. Tack Jesus för din kärlek till den här mamman. Amen. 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 Så ska vi be för en person som har det väldigt svårt med sin kropp och mår dåligt just nu. Amen. Tack Jesus för att du ser den här personen som du specifikt vet om. Tack att du har goda tankar om honom eller henne. Och du vill ingenting hellre än att göra under. Tack Jesus att du är densamme idag. Som du vandrade här på jorden, gjorde gott och väl och botade människor. Jesus. Tack Jesus Kristus för att du just nu vill röra vid den här personen och låta honom uppleva att det är du som gör det här undret. Jesus. Tack Jesus för vad du gör just nu i Jesu namn. Amen. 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 Ja. Här har vi en person som är anonym. Be för mig att jag får ett möte både till ande, kropp och själ av Gud. Att han också helar min arm som jag gjort mig illa i. Att jag får känna Guds frid. Be också för min 29-årige son att Gud löser allt i hans liv och får möta Jesus. Så vi ber tillsammans. Herre, vi bara tacka dig Jesus för den här personen som önskar ett möte till ande, kropp och själ. Och vi tackar dig Herre för att det är fullt möjligt. Tack att du välsignar den här personen nu. Möt med din frid. Kom Herre med din läkedom. Till armen Herre och till själen. Vi tackar dig Jesus att all oro får gå. Vi ber också Jesus Kristus för den här 29-årige sonen. Herre, vi ber. Vi ber att du ska lösa allt, Herre. Allt av svårigheter i den här sonens liv. Vi tackar dig, Gud, att du ska tala till honom kanske i drömmar. Vi tackar dig, Jesus, att du ska på något sätt komma med en styrka till honom och en trygghet i att du finns. Tack att du kan visa dig, inte kanske bara i dröm, utan på det sättet du väljer, Jesus. Ja. Men kom till den här 29-årige sonen. Du känner honom. Amen. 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 Och så hjälper vi Karl-Erik nu att be för hans syster Kristina. Att Gud får gripa in även om prognosen är dålig. Men vi tackar dig Herre Jesus för att för dig finns det inga dåliga prognoser. Utan tack Jesus för att för dig finns det bara möjligheter. Amen. Jag tackar dig Herre för att du just nu vill röra vid Kristina. Och låta henne uppleva ett ingripande ifrån dig Jesus som förmår att göra mer, långt mer än vi kan föreställa oss.
Tack Jesus Kristus för att hon ska få ta emot nu Jesus det du vill ge utav hälsa och under i Jesu namn. Amen. Amen. Ja. Hade du något mer? Då har vi en Sanna här som önskar frimodighet. Hon vill ut till folket. Hon tackar för gårdagens möte och tackar för det. Men Herre, nu ber vi, för Sanna vill ha frimodighet. Så vi tackar dig Gud att du ger henne frimodighet. Hjälper henne att brinna i hennes hjärta för medmänniskor som hon önskar. Tack Herre för att du lägger ner en barmhärtighetsande i henne. Tack att du kommer med din kärlek, din eld in i henne. Men tack också att hon möter människor runt omkring henne som hon kan samarbeta med. Och också skicka rätt människor till henne som hon kan vittna för. Amen. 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 Tack och lov. Ja, så är det ett Sven som vill att vi hjälper honom att be så att han kan ge till de föräldralösa i fattiga länder. Mm. Och det vill Gud faktiskt hjälpa oss allesammans med. Att vi får vara med och så in i hans rike. Och ge både till fattiga och till hjälpbehövande på olika sätt och till hans verk överhuvudtaget. Och det ska Gud ge oss tro för att helt enkelt bara göra. Så ta emot den här hälsningen ifrån Herren Sven att Gud vill inspirera dig och ge dig möjlighet. Om du ger vad du kan så kommer Gud att fylla på och ge dig ytterligare möjligheter sen att fortsätta att ge vidare. Och då vill vi tacka också alla som har varit med och lyssnat ikväll. Och vi önskar er det bästa utav allt. Guds rika välsignelse. Var välsignade och välkommen att lyssna på oss i fortsättningen närmast i morgonkväll samma tid och samma kanal. Tack ska ni ha.